Hej och välkommen till Religion 1, 50 poäng med mig PO för dig på Himmelsruns utbildningscentrum. Idag blir det normativ etik. Ett av kunskapskraven i religion 1. Och det handlar om moralens teori. Hur kan man resonera kring moraliska frågor? Och inledningsvis här då, etik och moral är två begrepp som används ganska parallellt, lika. Etik är när man försöker formulera ett övergripande sätt att tänka om rätt och fel. Och moral kan man tänka sig då en moralisk handling, en moralisk person, lite mer konkret liksom. Hur man beter sig då. Man kan vara moralisk eller omoralisk. Och ibland som sagt då, så är det kan man använda orden vilket som, antingen moral eller etik, det går bra vilket som. Men det handlar om vad är det rätta? Hur bör man bete sig? Och vi har mött här i olika religioner hur man har haft olika kanske värderingar. Vi har haft 10 Guds bud, vi har haft de buddhistiska 5 förbuden, vi har haft islam, lite sharia till exempel. Etik är moralens teori. Och det finns olika utgångspunkter för att resonera kring etik. Och då säger katten Jans, husmusen säger vi måste tänka, och katten Jansson säger det är svårt. En del betonar mer avsikten. Vad avser jag med en gärning? Varför gör jag det? Vad vill jag med det? Och ni ser Kalle här med den goda liksom rösten in i huvudet, representerat av ängelkalle då, va? Och den dåliga rösten inne i Kalles huvud representerat utav demonkalle där då. Och så kan man titta mer på handlingen då. Finns det någon regel, någon lag, tradition, konvention att göra på ett visst sätt då? Som symbol för detta har vi lagboken. Den berättar ju vad som är rätt och fel. Enligt lagen. Kanske inte täcker allt då, utan då har vi lite annat som fyller ut då, som säger vad vi bör göra och inte göra i vissa situationer. En del tittar mer på resultatet. Gick det bra eller dåligt? Liksom? Vad hade den här gärningen, handlingen för konsekvenser? Gick det bra? Kanske det var bra då? Och gick det dåligt då? Folk blev ledsna och olyckliga av min handling eller vad det jag sa. Ja, men då kanske det var fel jag gjorde. Normativ etik. 3 modeller. Den normativa etiken är just de här 3 modellerna i huvudsak då. Och man kallar dem i den här ordningen sinnelagsetik, det är avsikten. Som vi nämnde tidigare då. Regeletiken är att själva handlingen, att göra rätt då. Och konsekvensetik kallas det. När man tittar på det här och resonera kring resultatet. Och nu tittar vi på dem i turordning lite fördjupat då. Sinnelagsetik. Som ju var just Kalle då. Och som resonerar inuti. Ängelkalle och demonkalle. Tänker man sinnelagsetik etiskt och har det som utgångspunkt för sitt resonemang. Så tittar man på. Tänkte jag rätt? Ville jag rätt? Hade jag rätt uppsåt med det jag gjorde då? Och vill man gott så räknas handlingen som en god handling helt enkelt. Och man kan ju jämföra lite när man får klappar på julafton. Ibland får man tänka om presenten man får att det var väl ändå viljan som räknas även om presenten kanske inte var så någon höjdare då.
Man är besviken men sväljer det. Problemet är ju förstås att avsikten är osynlig för andra och kan ifrågasättas då. Och sen är det ju att man kan ju vilja gott, men det kan ändå vara olagligt så att säga. Man tänker att nu kommer alla bli glada om vi dricker den här alkoholen. Men alla är minderåriga, det är ju inte så klokt då. Och sen kan man inte glömma bort konsekvenserna då. Så det finns ju flera aspekter när man tänker etiskt då. Kanske räcker det inte bara med att tanken ska vara god, även om den också är viktig. Regeletik, symboliserat av lagboken. En handling är rätt om den är i enlighet med gällande regler, ska det stå. Och vilka regler gäller då? Ja, och då kan det vara lite olika faktiskt. Här i Sverige har vi vissa regler, i Danmark och i Tyskland andra, inte minst när det gäller just alkohol och när man får dricka och inte. Och vid vilken ålder man får dricka. I Sverige så har ju alkoholen haft olika regler i olika tider. Och likaså röka och andra droger. Och sen kan man ju fundera på omständigheterna. Det är ju lite komplext kanske för att reglerna kan ju vara lite allmänt skrivna. Och, ja, om vi tänker på budet, du ska inte döda. Gäller det djur också eller är det bara människor? Och det kan vi vara säkra på att det i så fall kanske bara gäller människor. Och gäller det i krig eller i krig undantaget då? Så det blir reglerna finns men de är inte så enkla kanske alla gånger att följa som man skulle kunna tro. Dessutom kan de krocka med varandra då och då får man fundera på vilken regel som står överst då. Vilka regler talar man oftast om inom regeletiken? Ja, då har vi ju lagarna. Och i Sveriges fall så är det Sveriges lag. Vi kan ha sedvänja att vi brukar göra på ett visst sätt. Och då kan det ju vara olika slag. Till exempel att man gärna vid en finare bjudning tar ner servetten och sätter den i knät då innan man börjar äta. Det kan finnas andra sådana små regler som inte är allvarliga att bryta mot men som kan kännas klokt om man vill falla in i systemet på något sätt. Kultur, religion kan ju tala på lite olika sätt hur man ska bete sig. I olika kretsar kan ju kulturen vara olika här i Sverige beroende på om man kanske är kristen, muslim eller inte då. Religiös alls menar jag. Socialt sammanhang på samma sätt att bland ungdomar eller bland pensionärer kanske man beter sig lite olika för att vara så att säga normal och kanske inte gå över gränserna så att man blir utsatt för kritik då. En annan regel är ju att man ska göra mot andra som man själv vill bli behandlad. Det är väl den gyllene regeln. Ganska klokt formulerat egentligen. Sammanfattar ju många lagar. Och då finns en filosof som använt den där tanken och omformulerat det. Han heter Immanuel Kant. Det kallas Kants kategoriska imperativ. Handla så att principen för din handling kan upphöjas till allmän lag. Och då kan man koppla ihop den här mot andra som du själv vill bli behandlad med det ja, som mamma kanske säger ibland. Så här, tänk om alla gjorde som du gjorde nu. Hur skulle det gå då?
just det är ju ett uttryck för att det kan upphöjas till allmän lag det man gör då. Det tål att tänkas på. Så förstår man inte kategoriska imperativ direkt så helt okej. Okay. Problem. Ja, det är ju, kan man bara följa regler och komma undan med det även om konsekvenserna är uppenbart dåliga kanske i ett specialfall. Är det bra det? Ibland kan det vara svårt att prioritera som vi sa innan. Vilken lag står överst om flera lagar är tillämpliga och motstridiga i en och samma situation? Då. Avsikten, vad vill man uppnå? Det är väl ändå också viktigt ändå. Och tittar man bland religionerna och kanske framförallt kristendomen så ser man flera bibelberättelser där Jesus pekar just på detta då. Att han kritiserar andra judar, Jesus var själv judan, han kritiserar andra judar att de följer lagen, men var är hjärtat ungefär, som undrar han, förenklat. Måste jag ha hjärtat på rätt ställe på något sätt? Det vill säga avsikten måste vara god. Och sen kan man ju fråga sig då, den här lagboken, är den, följer den den moraliska allmänna uppfattningen om vad som är rätt och fel? Eller har den på något sätt blivit föråldrad? Eller har omständigheter i samhället ändrats så pass mycket att nej, vi måste nog skärpa lagarna nu? Vi har ju exemplet hur man har skärpt lagarna när det gäller våldtäkt till exempel och synen på det och gränserna för sexuellt utnyttjande och olika rubriceringar kring det där efter MeToo-rörelsen. Så lagar är ju inte skrivna i sten. Så regeletiken är ju föränderlig då. Men det finns ju fördelar med regeletiken och det är ju enkelt att göra rätt om nu regeln gäller, lagen gäller. Och alla vet vad som gäller förhoppningsvis. Så många gånger är det ju bra med regeletik. Och vi hittar den i många religioner just. Det handlar mycket om regler. För olika beteenden, rätt och fel. Konsekvensetik kom fram med en massa med text där. Vi får strunta det så länge. Och så tittar vi på pokalen som lyfts i luften då. Konsekvensen liksom. Efter att man har gjort en tävling liksom. Så vinner man liksom konsekvensen av detta. Och det var därför jag tog den symbolen. En handling är rätt om den leder till bättre konsekvenser än andra handlingar. Och man kan prata också om att det leder till större lycka för flest antal människor. På något sätt handlar det om att optimera då. Och med andra ord, det är resultatet som räknas. Och vill man förenkla det lite och köra det ännu hårdare så är det, kan man ibland säga att ändamålet helgar medlen. Så det är verkligen målet här som är det viktiga. Problem och då är det ju det, visst det här, och klassiker är ju till exempel nu när man pratar om självkörande bilar. Hur ska man programmera självkörande bilar när den råkar ut för en svår situation till exempel. Framför bilen så går det en kvinna med barnvagn och samtidigt så kan det finnas andra trafikanter som man kan råka illa ut i ett scenario här. Och då måste den här bilen programmeras så att man kanske då väljer att väja för kvinnan med barnvagnen och istället köra in i den gamla tanten med rollator till exempel. Och det är ju fruktansvärt och extremt. Men det handlar ju om konsekvensetik då. Att räkna ut den bästa konsekvensen som då skulle vara den bästa gärningen, den goda gärningen.
Men problem då, är det bara resultatet som räknas verkligen? Kan det finnas regler som man bryter på vägen också då? Och avsikten kanske också. Om man verkligen vill göra vad som vill, kan man verkligen göra vad som helst för att uppnå det yttersta goda? Alltså kan man mörda människor för att uppnå ett gott syfte liksom? Klassikern är ju Hitler. Om man kunde åka tillbaka i tiden och mörda Hitler, skulle man då göra det? Skulle det vara bra? Skulle man då rädda 6 miljoner judar till exempel? Och det kan ju vara så att man skulle kunna göra det. Men då bryter man mot en annan regel då, som är ganska distinkt. Du ska inte döda. Ja, precis. Så hur förhåller man sig till andra lagar? Precis. Man ska inte döda. Men kan man det i vissa sammanhang? Konsekvensetiken är troligen den mest uppskattade etiken idag. Den används av etiker och politiker vid utredningar när man försöker räkna fram de bästa konsekvenserna av olika handlingsalternativ. Vilka vägar ska ha viltstängsel eller mittbarriär? Vilken hastighet optimal? Till exempel nu då pratar man om i samhällen ska man ha, i tätorter, i stan ska det vara 40 som är standard eller 50. Ja, ska vi satsa på fler vägar eller ska vi satsa på fler järnvägar? Så vägar för bilar då. Nu kommer vi in på en helt annan typ av etik. Och den kallas dygdetik och den symboliseras av det här fikonträdet som eventuellt kanske dykt upp tidigare i texter och annat som ni har läst. Till exempel skapelseberättelsen, där är det ett träd som nämns, åtminstone fikonlöv som nämns i skapelseberättelsen Bibeln. Och dygdetik är ett annat sätt att närma sig det här med etik och moral. Och då handlar det om att bli en god människa. Och man kan tänka sig att det är som att spela instrument, piano. Det gör man ju inte särskilt bra första gången man sätter sig vid piano. Det blir klink och klonk. Men om man tränar så kan man bli bättre och på samma sätt då så tänker man sig att man kan bli bättre människa genom att träna. Och man ska då fokusera på dygderna. Och då finns katolska dygder, tro, hopp, kärlek och dessutom förstånd, rättvisa, måttfullhet, mod. Och jag tror de här går tillbaka till Aristoteles som var en filosof under antiken. Jag såg Sokrates, Platon, Aristoteles som på 400-talet före Kristus i Grekland. Och man kan också prata om motsatsen till de sju dödssynderna. Det här är också lite katolsk filosofi här då. Så ödmjukhet, humilitas, i motsats till högmod, generositet, och jag skippar latinet nu, motsatsgirighet, kyskhet, som ju oftast tolkas som sexuell avhållsamhet, till motsats, och motsatsen är då vällust, som är då synden, och medmänsklighet. Motsatsen är avund, måttfullhet som är en dygd och motsatsen är frosseri, tålamod och motsatsen är vrede, flit som i latin heter industria, vilket ju är lite spännande. Man tänker på industrier och företag. Motsatsen är lättja som är en dödssynd. Och här kan man tala om ord och begrepp och som man då kan sikta emot för att uppnå detta att vara en god människa. Och tanken är att från ett gott träd så får man god frukt då. Blir man en god människa så faller frukten så att säga i form av goda gärningar från en naturligt utan att man tänker på det på något sätt.
nödvändigtvis. Problemet med dygdetiken är att den ger ju inga konkreta svar. Det är ju liksom inte som med konsekvensetiken att man kan räkna fram och tillbaka vad man skulle kunna göra för att uppnå en slags optimal konsekvens. Här är ju mer en känsla, en inriktning. Med fördelar skulle kunna vara att dygdetiken är människovänlig, den är humanistisk, den är liksom livsbejakande på något sätt. Och en helhetsorienterad hållning till människan och till livet. Det handlar inte bara om den enskilda handlingen utan livet som helhet då, på något sätt. Så, dygdetiken är en etik som är lite på framkant nu om man tittar lite i den filosofiska litteratur och artiklar och sådär. Målet för kursen är normativ etik, men vad är det? Ja. Oj, här kom något. Ja, vad är det här vi har pratat om helt enkelt? Normativ etik är att undersöka den mest välgrundade moralen eller handlingsprincipen. Och då har filosofer, som jag nämnde innan då, bidragit i historien. Och Aristoteles med dygdetiken, den gyllene medelvägen som katolska kyrkan byggde sedan mycket på. Då. Och Aristoteles var absolut inte kristen och inte ens jude, utan han var ju en grekisk filosof. Så det är mycket spännande hur mycket han har betytt och hans filosofi har betytt för katolska kyrkan. Immanuel Kant med det kategoriska imperativet och Bentham och Mill som utvecklar den här konsekvensetiken eller utilitarismen. Och så därför har vi gått igenom detta. Och då, nu har ni att ta ställning till vad är den mest välgrundade moralen eller handlingsprincipen? Är det avsikten? Är det reglerna? Eller är det konsekvenserna? Eller ska man hellre prata om dygder och bli en god människa? Så finns det andra typer av etik, tillämpad etik, där man tittar på specifika områden. Och idag är det ju mycket aktuellt med medicinsk etik. Vem ska få en vårdinsats när många är sjuka samtidigt? Om vården och personalen, skyddsutrustning, resurser inte räcker till riktigt. Vem ska bort så att säga? Vem ska få mindre vård och vem ska prioriteras? Men också dataetik, rättsfilosofi etc. Det är också tillämpad etik. Och så har vi metaetik eller värdeteori. Och då hamnar man upp i filosofin. Så mer favoritområden. Vad menas med ordet rätt eller god eller handling eller god? Och existerar de här begreppen på något sätt? Eller är det, ja, vad är det för något typ av begrepp egentligen? Det lämnar vi nu. Två bilder kvar. Okej. Exempel. Exempel på ett etiskt problem. Alltså ett dilemma. Och jag tänkte att ni ska få göra ett eget dilemma. Som en uppgift. För att visa just om ni har förstått de här tre eller fyra då, olika sätten och tänka etiskt. Då. Så, först mitt exempel så får ni utgå från det på något sätt. Någon har, och då brukar jag ta någon från klassen. Nu är ni inte ni här då, på samma sätt som det brukar vara. Men säg att ja då, visst ja. Jag har precis tagit körkort och nu får jag köra fritt själv för första gången. Under bilturen så ser jag en gammal tant
kämpa med påsarna från mataffären. Och som ni ser på bilden där, många påsar och käpp liksom. Och jag känner ju igen tanten, hon bor ju i huset där jag bor, liksom i en lägenhet där. Och jag ropar till henne från, jag vivar ner rutan och ropar från bilen liksom, jag vill ha skjuts. Och hon tackar ja. Och jag hjälper henne att packa in grejerna i bakluckan och hjälper henne in i sätet, passagerarsätet fram, sätter henne där, stänger dörren och så går jag runt och så hoppar in själv och kör iväg. Jag pratar lite trivsamt där i bilen, men så kommer vi fram till en rondell då. Och nu kommer kaoset. Jag ser det blinka massor och till höger om mig verkar vara någon slags polis, ambulans. Och jag förstår att det är en biljakt. För rätt vad det är så kommer in i rondellen precis bredvid mig en biltjuv och krockar in i bilen. Högerdörren blir mos, tanten blir mos tyvärr också då, och jag blir rejält omskakad. Men klarar mig och får lite vård och kommer på benen, allting är bra. Men i lägenheten bredvid så är det numera tomt. Där finns ingen tant längre. Och då är frågan, gjorde jag rätt nu när jag plockade upp tanten? Och då kan man tänka sinlogiskt, etiskt, regeletiskt, konsekvensetiskt, dygdetiskt. Vad tror du? Sinlogsetiskt, gjorde jag rätt ur det perspektivet? Ja, det är ju då var liksom tanken som räknas. Och jag vill ju hjälpa tanten, så det var väl bra. Det var väl inga problem. Regeletiskt, finns det några regler som säger att man ska plocka upp tanter sådär? Nej, men vi har ju den där regeln, den allmänna regeln, gör mot andra som du själv vill bli behandlad. Så jag tänker när jag blir gammal, kanske inte tant men gammal gubbe, så kanske jag också skulle vilja ha lite hjälp hem någon gång av någon granne. Så då var det ju rätt, enligt regeletiken. Konsekvensetiskt då? Ledde det till en god konsekvens att jag plockar upp tanten? Men det gjorde du inte då. Hon dog. Så det är ju det mest katastrofala av alla möjliga konsekvenser egentligen. Så var det här en dålig handling då? Konsekvensetiskt sett så var det kanske det. Men å andra sidan, det var inte den konsekvens jag hade planerat. Så... utan konsekvensen var att jag skulle rädda henne från att kanske ja, att rädda henne från att släpa sig fram. Liksom, hon kanske hade dött av andra skäl på vägen hem. Av hjärtproblem eller trillat, snubblat och fallit så illa att hon hade dött. Så att, vem vet, jag kanske räddade henne från en annan död. Det vet man ju inte. Men det är klart. Konsekvensetiskt så ser vi lite två olika, det finns ju två olika sätt att se på det där. Att gjorde rätt eller gjorde fel. Dygdetiskt. Om jag vore en god människa, vad skulle en god människa gjort i den här situationen som jag var i? Ja, det kanske är så att det faller väl in i de här dygderna då, att göra så här, att man hjälper gamla tanter och beter sig allmänt snällt och så att det kan man väl tänka sig. Då ska ni göra ett eget etiskt problem. Så ni ska lämna in det på It's Learning och fyller man i lappen enkelt så blir det godkänt. Fyller man ut det lite mer utförligt och tänker både fram på rätt och fel och vänder och vrider lite på varje sinnelagsetik, regeletik, varje grej där, så blir det ju väl godkänt. Inte så svårt att få väl godkänt alls. Lägg lite arbete bara. Passa på att beskriv sinnelagsetik, regeletik, konsekvensetik under respektive ruta då. Och i den större rutan bredvid sinnelagsetik då.
så beskriver du hur man tänker i ditt problem. Vad var avsikten egentligen i ditt problem som du vill beskriva? Och du får hitta något dilemma, kanske ur ditt liv. Eller jag gjorde ett exempel här, att man ger pengar till en tiggare. Hur kan man se på det, vända och vrida på det då? Glöm inte baksidan. Lycka till med det här. Okej, slut för idag.